Okej, en extra insatt, extra lunchklubb. Vi fick tag på lite information som jag i och för sig haft en aning om tidigare, men här kom den ganska trovärdigt ifrån en källa. Och det handlar om kostnaderna för bara det här testandet med så kallade PCR-tester. Och vi ska inte bli långa i det här avsnittet, utan det här är en lunchklubb extra extra. En teaser. En tease, ja, exakt. Och vi har inga källhänvisningar direkt, eller vad säger du, Öystein? Ja, jag fick den här då från en källa då som har i sin tur plockat den från Telegram. Ja. Ska erkännas, det är den vägen. Men avsändaren där är svt.se. Jag har försökt söka då på just PCR-tester på deras hemsida, inte funnit någonting va. Men så att jag ska undersöka det här vidare, hur pass trovärdigt, eller så, om det är sanning i det här. Va? För är det sanningen det här, då är det ju en skandal. Men jag för ingenting skulle förvåna mig alltså, att det verkligen är på det här viset. Och de siffror Men som... summa summarum, om man tar ihop totalen, vad det här alltså handlar om, vad PCR-kostnaderna har blivit i kostnaderna för PCR-testen i länsvis då. Ja, länsvis, exakt. Summan Det är är Sveriges då. kostnader och det är utsmetat säkert på både staten och på regionerna, alltså landstingen. Va? Kanske även kommunerna, vet jag inte. Va? Men totalt kostnaden som jag tolkar det hela för bara PCR-testen, det är utan vaccinationerna, alltså Just utan det, just vaccin. det. Ja, 21,5 miljard. 21,5 miljard. Ja. Var naturligtvis de mest befolkade länen ligger i Ja, Stockholm Stockholm. är drygt 4 miljarder. Ja, Göteborg 3 och någonting. Och sen var det väl, ja, sen går det ända ner. Gotland var på jumboplats med 140 miljoner, tror jag det var. Ja, och det här är för 2 år, 2020-2021. Okej. Och jag tror att det är de åren tillsammans, men det spelar ingen roll. Det är Nej. fortfarande hiskliga summor. Det är hiskliga Ta, pengar, ja. ja, alltså tar man, jag tror att det är 2 år i alla fall. Tar man bara polisbudgeten för att ta en jämförelse, hugget i luften. Deras äskande för 2020, jag vet inte vad utfallet blev då. Det ligger på 28 miljarder, hela polisbudgeten. Eller vi kan ta svenska försvarsmakten. Jag skriver ner det här. 43 miljarder. Det är nästan hälften utav försvarsmakten. Och då pratar vi totalförsvaret, alltså tutti. Och det här är för pinnar man ska sticka upp i näsborrarna på Ja. folk. Ja, det är otroligt. Jag har ju pratat om det här tidigare, att globalisternas försök då att vattna ur varenda jävla krona för att slå sönder tillvaron för människorna. Och det här är ett av de sätt, förutom att döda dem förstås då, med det här bivapnet. Det är ju liksom då att via de här testerna, via vaccinerna som vissa stater ser, ja, man ska inte behöva betala någonting för det här, men det går ju via skattsedeln nu. Och det ser vi nu, paniken, va? Nu ska man ta tillbaka den här Hultqvist och en ny skatt för att bygga upp försvaret också. Va? Också en jävla bluff, va? För Rysslands upp det. Så att det här är på bred front. Och det gör ju det att folk kommer rasa, det kommer bankerna att ta över husen för de som inte kan sälja dem, för de rasar också. Och då blir det som Klaus Schwabs våta drömmar, va? You will own nothing and you will be happy. Du får hyra tillbaka husen som köps en skitsumma av bankerna som först har rånat dig. I Sverige har vi ju Wallenberg i spetsen, men säkerligen de andra bankerna också. Va? Men de är ju kända för att vara en av globalisternas man säger, regissörer, va? Och definitivt en av de som sitter med i djupaste träsket där utav djävulens hantlangare. Nu ska jag Men det... vara på resande fot här i ett par dagar. Ja, Men just det. jag vill att vi försöker på något sätt ta reda på också vad de här vaccinerna har kostat. Alltså i Sverige har man ju betalat för, ja det är ju svåra siffror att komma åt, men det är åtminstone 40 miljoner doser. Om man räknar in boosters och första och andra i alla fall. Va? 20 miljoner första omgången doser och så sen en booster och så booster, booster, booster. Men siffran är höll i dunkel.
Vi kan ju gissa oss fram att en enda dos kostar i storlekshäradet mellan 400 och 500 kronor styck för staten, det vill säga för medborgarna. Medborgarna, ja. Det är ju inte så att staten har några pengar. Och det som Jan Norberg och jag pratar om, man tror att pensionerna är något, pengar som staten betalar ut. Nej, det är pengar de har stulit av dig. Ja, som du sen får tillbaka en spottstyver av allt vad du har betalat in. Så det här måste ju folk förstå, men det är ganska svårt att ta reda. Jag ska försöka rota det här lite mer Ja, men det blir kul. Gör det. Ja, det är viktigt. Det egentligen har kostat, va? Och jag vet att det här vill man inte tala om öppet, va? För det här är ett bedrägeri. Dessutom visar det sig då, förutom att de som redan har dött nu, va? Att nu säger man att jag visserligen har fått 4 skott, va? Men du är ändå inte riskfri, så att du kan ändå få det, va? Efter 4. Va? Ja, det här är liksom, från början sa man så här, va? Det här, då är du immun. Och sen har det successivt vattnats ur, va? Man kan ju dra slutsatsen. Ja, då börjar man med att smyga in det här då. Ja, efter en tid så avtar då effekten. Ja, efter några veckor. Ja. Så nu ska vi på nya doser. Ja, så är det. Så är det, va? Det är ett bedrägeri och det är ett folkmord, ingenting annat. Va? Men det är mer än så. Det här är globalismen när det är som värst. I sensatt och planerat för flera decennier tillbaka. Det pågår just nu. Ja, så har vi megafonerna i svenska riksdagen. Jag tycker det här är skitbra. Nu ska ju Lena Hallengren, Lena Hallengren, hon var ute idag. Hon tycker att nu ska vi sänka åldern från 18 år till 16 år för ungdomar som vill byta juridiskt kön. Ja. Mm. Det är väl en jätteviktig fråga, va? Ja, exakt. Har du snabbt pengarna mellan benen så ska du kalla det för Eva och helt plötsligt i passet så står det female. Ja, det var just en annan artikel i tidningen idag. Va? Det var en som hette Lasse. Sen var det liksom Ulla istället. Men Ulla har ändrat sig. Vill hon tillbaka till Lasse igen? Alltså, det är ganska tydligt när jag var 16 bast. Då hade jag inte speciellt järnkoll på saker och ting. Man har precis gått igenom puberteten. Ja, och blivit fullvuxen fysiskt och kåt som en jävla spruta, va, liksom, och fattar liksom inte så mycket om saker och ting, och nu ska de kunna byta juridiskt kön. Ja, ja. Hallå, hej, vad kul, det här är ju en bra grej inför valet. Vad har hänt med pensionerna, vad har hänt med skatterna, vad har hänt med sådana saker inför valet? Ja, Sverige kan bättre, är svaret. Ja, exakt. Va. Och sen har vi ju, alltså förutom byta kön, va, så har vi ju pedofilpartier redan, Centerpartiet. Ja, så att, då kan man ju dags att döpa om även sossar då, va, med tanke på att Hallengren sitter i det partiet och till någon sorts, vad man kallar det för, alltså androgynpartiet eller något liknande. Va? Rösta på sossarna, va, och välj kön eller något liknande. Va? Ja, välj sossarna, och även välja kön. Det blir bra, men de får ju inte rösta när de är 16, men de får byta juridiskt kön, så det blir lite... Ja, exakt. Ja, men du, jag måste faktiskt göra det här kort för att jag ska iväg. Yes, det var ett extra här. Extra. Det var ett extra, och vi tackar alla tittare. Jag återkommer. Ja, för tusan, det här ska vi gräva i. Jajamän. All right, tack Öystein och tack publiken. Tack.